Sam, Smålands derby och Hockeytorsdag här i Vida Arena. Hur taggad är du? Grymt faktiskt. Jag hade en seg vecka förra veckan med 0 poäng och vill starta den här veckan på ett helt annat sätt. Så det, dessutom är det HV som jag tyckte vi matchade upp bra i en period sist ungefär. Sen tyckte jag vi gav bort den matchen. Och samtidigt blev det någonstans kanske lite vändningen, startade på vändningen för oss den här säsongen. Efter det så kom vi tillbaka hem och lyckades vända match mot Linköping. Och vi lyfte upp ett par saker i vårt spel som jag tycker har varit mycket bättre sedan dess. Så ta med oss det vi lärde oss från den matchen, men också ta med oss lite mer liksom, attack i vårt spel än vad vi kunde visa upp förra veckan. Mm, ni har ju haft en stark insats här på hemmaplan egentligen över hela säsongen. Känns det skönt att flytta hem spelet hit igen? Jo, men det är det ju såklart. Vi hade varit 3 de sista 4 vi spelade på bortaplan. Sen är det du behöver plocka poäng överallt. Men det är klart det finns en form av självsäkerhet att kliva in här i Vida. Vi har gjort mycket bra resultat här, även om säsongen har varit verkligen upp och ner. Så har vi ändå gjort en relativt bra resultat här hemma. Och det är någonting man tar med sig som finns där oavsett hur matchen ser ut egentligen. Och det väntas bli lapp på luckan också. Vad betyder det? Nej, men det är grymt och jag tycker vi har haft några matcher hemma med otroligt bra tryck på läktaren. Och det, jag hoppas folk förstår hur mycket den energin som kommer från läktaren ner i båset och på isen betyder. Och det är därför man pratar hemmaplansfördel i mångt och mycket. Det är klart att det är skönt att vara i sitt eget omklädningsrum och inte behöva resa. Men någonstans är det framförallt den här emotionella och liksom boosten du får av det här trycket. Och man gör några bra byten och publiken blir lite mer högljudd och bjuder tillbaka och skickar in lite mer energi. Och så tar man med sig det över tid. Så det är skithäftigt och jätteroligt, och så ska vi tillsammans till att det blir en riktigt bra avslutning på den här kvällen. Har varit en del skador, har kommit in lite nya killar. Källgren har fått debutera. Hur ställer du upp laget ikväll? Det ser ut att vara mångt och mycket samma som HV-matchen. Det finns alltid saker som kan hända så här tätt inpå, men vi hoppas kunna ha precis samma trupp med ett tillägg. Vi får in en junior forward, Nils Thomasson, som kommer in, som har tränat lite med oss som 13:e. Annars så förhoppningsvis ser det ut precis likadant. Så Casey Bailey är inte klar för spel alltså? Nej, det finns ju regler från när man kommer in till Sverige med pappersexerciser från immigrationsmyndigheten och vad det är. Så det är lite handläggningstid, så förhoppningsvis är allting klart till nästa vecka. Lycka till ikväll. Tackar.